blir det? Det blir dag 4 fiskebloggen, dag 3 fiskemässan. Ja. Det är en jävla sopa. Nej. Ja, god morgon. Dag 4 på fiskemässan och dag 4 på bloggen och dag 3 på fiskemässan. Sista dagen. Ja. Det var en sen kväll igår när vi höll på att redigera, så att vi är lite slitna idag, men det kommer nog att ordna upp sig, tror jag. Precis. Och nu kommer Manny från Norrbyströmmen här. Så. Ja. Och kolla på lite glasfiberklingor. Mm. Spännande. Ja. Nej, så att vi ska väl göra så att vi ska ta en vända och kolla lite och prata lite med bekanta och sådär. Så får vi se hur det artar sig. Yes, kanon. Typ Garrison liksom. Ja, det är ju Marisol som säger naturligt. Vi är från Närke, vi säger gott. Vi gillar på lite. Ja, det är Nickelsyn. Nej, jag... Det är på kastvarnen, tror ni. Det är att den typen av kassa här, det finns ingenting som hjälper till och det är liksom trångt på alla möjliga håll. Isak, det bästa på Sportfiskemässan 2013, vad där var det? Alla gratissakerna. Ja, nej, men jag vet inte. Vad är det bästa? Jag vet inte. Allt. Det är ju att träffa folket överhuvudtaget och få visa upp sig. Det är sällan man tjänar några pengar på en mässa. Men man får ett ansikte till kunder som handlar på internet. Det har varit bra med folk faktiskt. Lite mer barn kanske, och ungdomar än jag är vid. Också hoppfullt. Mycket folk. Enda haken är det så mycket folk är att man inte hinner prata med alla. Det är kul att träffa alla fiskenördar på ett och samma ställe. Verkligen, verkligen. Men egentligen får vi betalt för det jobbet vi lägger ner på hela året. Det är när man träffar alla här. Plus att man får en väldigt massa bra fisketips och fiskeställen. Så man har chans att lägga hela sommaren på att åka fiska. Men är det inte så när man frågar, eller när just fiskare brukar ju bara säga så här: ja, det är det här området. Och det kan vara ett ganska stort. Det brukar, ja, norra Sverige brukar de kunna säga. Ja. Men du brukar kunna luska ut exakt vart det är i alla fall, eller? Nej, jag är ännu bättre, ännu bättre än så, för jag säger, men du, när jag åker norrut då, så har du ett telefonnummer? Ja, glöm inte att, så har jag både mat, boende, fiskeguide och fiske. Det finns vissa fördelar i den här branschen. Ja. Klart Flugbindagatan, har du varit och tittat på den? Helt underbart vacker. Och så finns det några killar som står och hyvlar bambu där borta, Mälardalens kanebyggare. Helt underbart det med. Går inte att missa. Det är ju ett sätt att få en connection mellan kunderna. Och, ja. Vet du vad den kostar? Eller håller ni på att intervjua den? Fan, Ken. 48. Han fiskar jag som man. Ja, men det går man ledig. Va? Nu går man ju ledig. Ja, exakt. Som vilar med händerna. För annars så får man alltid den här fina skakningen. Mycket, mycket bättre med ett sånt här. Just bara för att här har snart är det slut. Ja. 3 timmar kvar. Igår sa vi så här, fan att det inte var fler dagar. Just nu känns det. Fy fan, jag vill hem. Jag vill hem. Ja, men jag tycker vi gör så att vi tar och packar ihop lite innan och sådär. Så bara ha kvar kamerorna och sen så drar vi. Det tycker jag. Gå ut i hyfsat. Absolut. Ska du bli naken? Nej, inte riktigt. Nej. Ja, då är det ingen vi att filma. Fan, kan jag sälja dyrt? Ja, för fan. Äldre gentleman naken. Äldre gentleman med hängbuk. Ja. Ja, precis. Ja, det får du mycket hits på, tror jag. Uja. Du kommer att bli mycket rik. Tack. Ja, ta av dig då. Nej. The breeze. Ja, exakt. Lite tankar.
första sportfiskmässan som vi har, eller som Kenbygge har varit representerat. Det har ju funnits lite spön som har varit till sal och sådär, men inte där man har visat att man bygger spön. Så att, det var första gången och det var bra mottagande. Folk tyckte det var skitkul. Så, både, och jag tror vi har spräckt många myter speciellt. Ja, verkligen. Jag har verkligen kommit fram och fått känna på spönar och sett delen av, sett hur starkt materialet är i bambu. Och hur lätt det är faktiskt. Ja. Det är ju två klassiska myter. Bambu är jätteskört och det är jättetungt att stå och kasta med. Spännande också i en videoblogg, skulle jag vilja säga. Ja. Det är ju första gången vi har pratat om det. Ja. Jag tror vi hade 23 visningar på ena. På YouTube. Fucking! men det är just grejen att få testa på också. Ja, det är lite kul. De andra filmerna där sitter man och pillar med och lägger ner mycket tid och energi på. De här, det ska göras lite snabbare. Det är inte lika mycket finlir och det är kul att köra det också. Just när man sitter och redigerar och bara klippar upp lite snabbt. Plocka ut det som är mest väsentligt. Ja, det här är ju sista filmen så... Ja. Det är väl bara att tacka och bocka och publiken som hoppas att de har haft roligt att titta på det här. Ja. Ja, precis. FMAO säger tack så mycket och på återseende nästa år. Hej då. Hej. Fan vad kanske. Ja, så är det inte. Ska vi ta om det där? Det sög.